Yes, idag ska vi köra en Ludvig coachar igen. Och idag är jag med två tjejer som ni kommer få se mer av på kanalen. Jag har Amanda med mig och jag har Tuva med mig. Och jag tänkte att vi ska introducera dem och de får berätta lite om sig själva. Och vad de tävlar i för kategori, vilken ålder de är och så vidare. Så Tuva, vem är du? Mitt namn är Tuva Backerud, jag är 22 år gammal. Ja. Och om 14 veckor ska jag tävla i kategorin wellness. Grymt. Amanda? Ja, mitt namn är Amanda Berglund, jag är också 22 år gammal. Planen är att jag ska tävla nästa år och i figure blir det. Yes, så idag kommer vi köra ett lower pass, så det kommer vara benfokuserat. Vi kommer välja övningar som egentligen brukar inte jag coacha så mycket tjejer i vanliga fall. Men skillnaden mellan tjejer och killar är egentligen inte så stor. Det är bara lite olika övningsval och vad man fokuserar på för muskelgrupper. Så vi kommer köra övningar som får mycket bang for the buck. Och jag kommer pusha de här tjejerna så hårt jag kan. Och om det är några som faktiskt kan träna hårt, då är det oftast brudar. Så ni kommer få se ett riktigt hårt pass nu och verkligen ta det all the way to fame. Så nu kör vi. Med lite uppvärmning och vi kommer börja med min favorit inför alla pass egentligen, och det är faktiskt att börja aktivera kåren. Och mitt favoritsätt att göra det på, det är plankan, liksom aktivera alla små muskelgrupper. För vi kommer jobba mycket med kåren i de övningar vi utför i gymmet senare. Så att den är ordentligt uppvärmd gör stor skillnad, att kunna brace ordentligt och faktiskt kunna aktivera den när vi vill göra det och genomföra övningarna. Så vi kommer börja med två set, ungefär 45 sekunder. Plankan, och sen kommer vi köra en sida 45 sekunder vardera också. Det är stor skillnad, speciellt för själva, alltså bara magkontrollen på scen, att liksom du är hela tiden, för när du blir medveten på ett helt annat sätt, att du inte någonsin släpper ut magen. Precis. Och jag tror det är därför jag börjar med att köra plankan, alltså efter, eller innan alla mina benpass. Ja. För att liksom verkligen hålla magen hela tiden. Ja, det är stor skillnad. Ja. Kör igen. Vi kommer börja med att köra en hamstringövning, och jag gillar alltid att börja med en hamstring curl där du kan få hamstringen kort till att börja med, samt att du värmer upp knät på ett bra sätt, hela knäleden. Så det vi kommer börja med är en liggande hamstring curl. Träffa den kort, sen kommer du gå över och köra återigen en fast för framställd lår, få quaden kort i en benspark. Sen kommer du gå över och köra en hip thrust och återigen få rumpan kort i den övningen. Sen kommer vi jobba muskeln ner i förlängt läge i slutet av passet, och då kommer vi köra en benpress i tanken och RDL. Men vi börjar på liggande lårcurlen för hamstring. Kom igen. Bra. Bra, få en kort. Bra. Håll emot. Ner och ge. Ta den hela vägen, hela vägen. Nu tar vi två till. Långsamt, kontroll. Kom igen. Upp. Få en kort, få en kort, få en kort. Bra, håll emot. Håll emot. Tryck. Tryck. En till har du. Kom igen. Ta den, ta den, ta den. Bra, håll emot nu, håll emot nu. Kontrollera rörelsen. Det är bra. Grymt. Bra. Helt annorlunda att köra så. Det blir bara, mycket det blir bara i ja, i man blir mycket mer stabil också. Man känner verkligen att det är liksom nybetal. Bra, det är bra. Kom igen. Lite långsammare negativa, det klarar du. Där, bra. Så ja. Håll den, långsammare. Nu hjälper jag.
Driv med hamstring hela vägen. Driv, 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 driv. Håll emot nu, håll emot. Kom igen, Tuva. Driv igenom hela rörelsen. En till sån har vi. Vi har en till sån. Håll emot, håll emot. Kom igen. Tryck igenom hela vägen. Hela vägen. Få kort. Och håll emot nu. Bra. Grymt. Det är inget gnäll på brudar när de kör. De bara fortsätter. Säger man en till. Det är ingen som säger emot. De bara, okej. Okay. De bara fortsätter. Ja. Håll emot. Två till. Två till. Kort, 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 kort. Bra! En till. Hela vägen. Finns mer att hämta. Det är en till, det är en till. Finns mer att hämta. Kom igen nu. Kort, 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 kort. Där, bra! Snyggt. Grymt. Grymt. Mera, fortsätt. Fortsätt. Där, få en kort. Nu hämtar vi två till. Två till. Det är nu det räknas. Håll emot. Håll emot. Det hjälper dig. Driv igenom hela rörelsen med muskeln. Driv, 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 driv. Kontrahera. Håll emot. Alltså man märker, du vet, smärttoleransen är en annan på de här. Grymt, riktigt bra. Nu går vi vidare, kör vi bensparken. De här i bensparken är game changer. När man kör bensparken så kan det många gånger, just den här också, så vill du verkligen, du vill dra dig ner i maskinen för att verkligen kunna få på den så kort som möjligt i toppläget. Du kommer kunna verkligen känna dig hela vägen upp till höften. Och det är poängen med den här övningen. För att skapa ännu mer stabilitet i den och kunna driva ännu hårdare genom hela rörelsen så använder vi oss av A-figure strapsen och låser in oss så mycket vi kan i rörelsen. Så. Let's go. Kom igen nu. Explodera. Håll. Långsamt. Kom igen. Explodera. Grymt. Driv. Håll. Bra. Driv igenom hela rörelsen. Där ja, bra. Kom igen. Kom igen. Upp, kontrahera. Driv upp, upp, upp. Där. Kom igen. Upp. Där, bra. Kom igen, två till sådana, minst. Driv, driv, driv. Där ja, kom igen då, ta in. Allt. Upp. Lätt! Mera, mer och ge, mer och ge. Driv! Upp, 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 upp. Där, där. En till sån, en till sån. Allt upp, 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 upp. Håll, kontrollera. En till, en till. Kom igen nu. Allt nu. Driv, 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 driv. Bra. Håll emot. Grymt. Riktigt bra. Kom igen, bra. Då kör vi. Let's go. Explodera. Håll. Snyggt. Kom igen. Bra. Håll. Långsamt. Bra, Tuva. Sagt så. Håll i kontraktionen. Håll där. Bra, nära. Bra. Kom igen. Upp. Grymt. Dra dig ner i stolen. Så ja. Mera. Kom igen. Nu kontrollerar jag långsamt. Och explodera. Upp och spänn. Håll. Långsamt. Upp. Grymt. Kontrahera hela vägen. Driv, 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 driv. Två till, två till, två till. Två till har vi. Upp. Hela vägen. Där. Kom igen, sista. Ta den hela vägen, driv, driv. Där, långsamt, långsamt. Upp. Bra. Driv.
Håll! Upp! Där! Jag är imponerad. Överträffad. Ja, skämta inte. Alltså båda, alltså när de kör, man tänker så här, nu är det slut. Sen gör de en till. Sen tänker jag, nu är det slut. Då gör de en till. Nu är det slut. Nej, gör de en till. Grymt. Lägg två. Nu ska vi få rumpan kort. Så de har en maskin här. Jag tänkte, mitt huvud, det jag hade planerat, det var att vi skulle köra en hip thrust. Men eftersom de har en maskin redan här, why not go with that liksom? Du var så att det var en grym maskin hon tränar i normala fall. Så det är den vi kommer att köra på. Verkligen. Följer hela rörelsen ner. Vad blir det som vanligt? Alltså man får känna efter. Fötterna, när du linar upp i en hip thrust egentligen, så blir det först och främst att höften, knät och foten ska gå i samma linje. Sen kan man justera lite, men oftast det är där den startpunkten vi vill ha. Så just nu står det lite brett. Där skulle du kunna komma in med foten och där. Och sen i toppläget, när du kommer upp nu finns det redan ritat här för lång där. Men du vill ha en 90 gradig vinkel på höft, knä, fot liksom, i kontraktionen. Och Amanda, när du nu, lägg händerna här. Huvudet vill jag gå ner där för att kroppen ska vara låst. Exakt. Ja. Du behöver inte gå ner så djupt, det räcker med att du kommer hit, där. Och spänn rumpan hårt i toppen, bra. Rak rygg, spänn magen. Kontrahera, bra. Kontrahera, snyggt. Jag räknar med att sätta igen. Ja. Men det var bra. Kändes det bra? Ja, den var bra. Får du börja med att köra sig för tungt? Nej. Det känns bra. Man behöver få röra sig liksom. Ja. Jag gillar plattan också i sned. Kom igen. Let's go. Aggressivt. Bra kontraktion. Bra, snyggt. Bra, kontrollera. Samt. Spänn, bra. Kom igen. Snyggt. Grymt. Bra, bra. Grymt. Upp. Fortsätt. Spänn, håll. Nej, jag spenderar till där. Där räknas. Kom igen, upp. Mer och igen, mer och igen. Där ja, mera. Kom igen, upp. Spänn, håll. Ja, kom igen. Så, nu tar vi två till. Men mer. Upp, spänn, håll. Mera. Upp och spänn och håll. Ja. Grymt. En till. Nu tar vi sista. Upp. Där ja, bra, bra. Grymt. Riktigt bra. Grymt jobb. Jag brukar alltid köra den här i slutet av mina dieter. Då kör jag någon typ av hip thrust. Det finns inget som får rumpan att brinna så mycket som en sån här rörelse. Ja. Ja. Där. Kom igen. Stabil. Spänn magen. Följ med. Där, håll. Bra. Upp, spänn, håll. Spänn, håll. Där ja, snyggt. Mera. Kom igen, let's go. Kom igen Amanda. Upp. Håll, mera. Hela tiden, kom igen. Där ja. Ja, kom igen. Spänn, spänn. Där. Nu tar vi tre till. Bara köra, kom igen. Två till.
Nu räknas det de här kompan. Där, en till sån. En ordentlig nu. Ja. Upp och håll och håll och håll. Bra, håll emot. Långsamt. Upp. Grymt. Upp, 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 upp. Det räcker, det räcker. Alltså, herregud. Jag ser ju det. Alltså, jag är så lurig. Fan, det var bra. Om man ser hur de ligger med ryggen också, så har de hela skuldran på bänken. Ni ligger inte långt ner, som jag ser det, det är väldigt vanligt i alla fall. Folk ligger väldigt långt ner, även om det är en vanlig bänk eller om det är en sån här maskin. Att man har hela skuldran på ryggstödet. Varför jag vill ha något i ländryggen, till stor del, nu är båda de här tjejerna rätt rörliga. Men för de flesta, när du kommer ner i bottenläget, så vrider sig höften. Du tappar ländryggen, kommer bort ifrån ryggstödet. Det är skaderisk. Och det som också sker när man lägger kudden, den här, just den här benpressen, den driver redan rätt mycket genom höften. När vi lägger kudden här, då kan vi driva rätt mycket mer genom knäleden och få mer knäfriktion. Alltså kommer vi bygga mer lår också i övningen. Och just den här benpressen är redan så mycket genom höften, så jag vill ha lite mer åt knähållet. Men vi testar med den andra kudden och ser om den funkar bättre istället. Jag ser för att du tittar. Bra. Du vill inte lyfta på hälarna. Nej, jag vet. När hälarna börjar lyfta, då går du inte ner djupare. Nej. Där, bra. Bra. Ja. Man ser liksom hur mycket böjd knäleden blir i den här övningen när du liksom får fram höften. Det är så mycket mer som böjs i själva knät än att höften kommer emot dig. Och vi vill ha en, i alla fall relativt jämn utdelning, att båda rör sig lika mycket och inte att det bara är höften som rör sig. För det ser man väldigt ofta, folk sätter sig i den här maskinen och sätter fötterna jättehögt upp och det är en väldigt kort rörelse. Nu så kommer vi nästan nudda hälen i rumpan. En helt annan typ av range of motion. Kom igen tillbaka. Nu kör vi. Full fart. Kontrollera det negativa nu. Mycket luft. Explodera, bra. Långsamt. Explodera. Kom igen nu. Långsamt. Bra. Upp. Här kan vi vara länge. Kom igen. Driv. Bra, jättebra. Mycket luft. Andas in. Andas ut. Kontrollera hela rörelsen. Långsamt, långsamt. Generera kraft. Tryck. Tryck upp. Såja. Ner och igen, ner och igen. Kom igen, du är fucking stark. Ja. Bra. Kom igen. Långsamt, långsamt, långsamt. Explodera. Såja. Kom igen, du bara. Långsamt, långsamt. Men jag ger allt. Upp, tryck, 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 tryck. Du har mer. Två till. Mycket luft, mycket luft. Mycket luft. Långsamt. Explodera, tryck. Du har mer. Mera, du har mer. Det är bara, allt sitter i huvudet nu. Kom igen. Upp. Luft. Kom igen, du. Djupt andetag. Så kör vi igen. Kom igen, du är grym. Kom igen. Långsamt. Trycker du upp. Den. Mera, fortsätt. Du har mycket luft. Jag är med dig. Upp, tryck igen. Tryck. Du har en till. Sista. Ta den. Det är fucking allt. Kom igen, Tuba. Så trycker vi. Bra. Bra. Men samma koncept i den här som det var i bensparken. Man vill dra sig ner i maskinen för att skapa så mycket stabilitet som möjligt. Och många benpressar, inte just den här, men då gillar jag också att använda 8-figure straps och verkligen låsa fast mig. Men då behöver man någon som
rackar ut den åt den och låser själva lyftet. För att jag tycker att jag kan skapa ännu mer liksom kraft, generera ännu mycket mer kraft och stabilitet när jag verkligen är ännu mer inlåst i maskinen liksom. Då kör vi, Amanda. Kom igen. Let's go. Kom igen nu. Kör vi. Explodera, bra. Liv genom rörelsen. Bra. Driv igenom, så ja. Lägg, kom igen. Ja. Driv, kontrollera rörelsen rakt igenom. Driv, så ja. Grymt. Nu kör vi. Nu lurar du. Kom igen. Ner. Upp. Bra. Kom igen, tryck då hela foten. Upp. Där ja. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen nu. Upp. Så ja. Driv igenom. Mer och ge, mer och ge. Luft och kör. Kom igen. Upp. Luft och kör. Kom igen Amanda. Fortsätt. Kom igen. Driv, driv, driv. En till, till. Det är bra. Vad blir det för dålig med det? Vet du vad jag ser i bägge de här brudarna? Vad de har inne? Du ser det också? Det är... Filma, det finns närblick på dem. Blicken. Alltså det är en specifik blick. Och den blicken får man ju endast av 35-man plus 5. Det är klutchen som är det. Det är klutchen inne på 35-man. Då får man till sån här mördarpass på riktigt. Straight to Cosmos. All the way. Yep, hela vägen. I övningen, det säger att det är båda tjejerna hela tiden under när de kör också. Speciellt i slutet. Andningen är så viktig. Alltså, det är i alla övningar. Men du märkte det också, Sjöna, när du verkligen, de här sista. Kan du ta ett djupt andetag innan reppet och verkligen andas ut på vägen upp? Då kommer du kunna pressa. Ja. Genom hela reppen. För du får mer kraft som du kan explodera ut. Och sen också, om du inte har någon luft och du börjar fastna, du kör, du kommer tappa den. Men har du lite luft att andas ut, du tar den varje gång. Så andningen är så otroligt viktig. Den blir jobbig i de här högreppssätten, men tjejerna gör det jäkligt bra. Båda ni, för ni har mycket bättre kardiovaskulärt än vad jag och Mackan har där. Där på dojorna är en jäkligt bra. Lyfta skor. Så hälen är mer upphöjd än framsidan. För de flesta, absolut majoriteten av människor, har problem just med fotleden. Alltså hur rörlig de är i fotleden. Och ju mer rörlig du är i fotleden i den här, desto bättre. För desto djupare ett stor del kommer du kunna gå. Det som händer lätt är att du istället går upp på tårna när du pressar ifrån plattan. Och du vill pressa med hela foten genom plattan. Och det, när du har lyftarskor, då behöver du inte vara lika rörlig i fotleden. För att du får lite assistans med plattan bak i hälen. Så det kan vara en bra tips. Och det är även i en knäböj, en hackskott, whatever. Du kan oftast komma ner betydligt mycket djupare om du har den där lilla hjälpen i hälen. Så nu har vi gått över till sista... jobbiga benövningar om man får säga så. Vi kommer köra vader i slutet också. Men nu har vi RDLs med hantlar. För det tycker Tura om mer, så då kör vi det. Jag brukar ofta köra med stång personligen. Jag gillar stång, men det är också för att jag behöver ta så otroligt tunga hantlar annars. Som blir problematiskt, inte alla gym som alltid har det. Men man kan också få de här rätt nära kroppen. Jag gillade det alltid förut att köra med hantlar. Och du kan liksom föra dem längs benen. Fick du bättre kontroll, känner jag. Och så typ att jag känner ner liksom i rumpan och verkligen så här squeeza.
Ja. Där. Än vad jag gör med stång. Ja. Men det, ja. Jag tycker som det är viktigt alltså, att man faktiskt känner övningen. Visar på att du troligtvis borde göra på det sättet. Känner du ingenting. Mycket är så här, är rörelsemönstret bra tycker jag. Det är det viktigaste. Men känner du inte övningen alls, då är det troligtvis något som är fel. Ja. Då är det bättre att gå efter det som faktiskt känns bra också. Speciellt när det är så otroligt lite skillnad på övningarna. Det är så här små detaljer liksom. Amanda, you're up. Ja, nu kör vi. Kom igen. Bra, kom igen. Snyggt. Där ja. Bra, kom igen. Ja. Bra Amanda, fortsätt. Snyggt. Bra tempo. Där ja. Känn nacken. Bra, tänk på andningen. Där, kom igen. Det har du. Bra, kom igen. En till, lugnt. Ja. Bra. Snyggt. Ja. Kom igen, där. Kom igen, Tuva. Stabil. Kom igen. Ja, snyggt. Två, men. Grymt. Men, va? Tre, stark. Ja, grymt. Bra. Ja. Mycket luft, andas in. Kom igen. Så ja. Explodera. Kom igen, kör! Grym. Mycket luft, fortsätt så. Kom igen, Tuva. Upp! Oh. Ja! Mera. Kom igen. Så ja! Du har en till, har du. Kom igen. Mycket luft, bara. Mycket luft. Tack. Håll emot. Upp! Driv! Driv! Så ja! Grymt. Nu är vi klara med passet och jag är otroligt imponerad över både Tuva och Amanda. De tränade riktigt hårt och jag var som sagt väldigt imponerad hur långt de lyckades ta sina set. De gav verkligen allt de hade och det syntes. Och känns det som att ni gav allt också? Ja, 110%. Det var fan jobbigt alltså, men det var fett kul. Ja. Så ni får se till att likea den här videon så ska vi se till att både Amanda syns med på kanalen och Tuva. Och förhoppningsvis kommer de träna nästa gång tillsammans. Och ni kommer inte få se mig då, utan då får ni se när de får träna tillsammans istället. Så likea videon så syns vi nästa och glöm inte att följa båda bröderna på Instagram också. Ha det bäst.